uppblåst. Precis. Där är det en 600 där. Ja. Jämt upp till du i alla fall. Så man kommer... Jag visste inte. Ja, exakt. Är det, men det var, ja, ganska jämt upp till en viss fart, tycker jag. Sen så precis så var han ju lite... Han och jag väger ju lika mycket, 415 kilo. Hans grabb väger väl 50. Vad väger du?